då hittar vi William Bindbach här. Jaha, och nu ska du ge dig på att åka runt i den här bykrafsan idag då. Och så trevligt va? Precis. Ja. Nu startar vi väl igång förberedelserna inför Sydsvenska då här senare i maj. Så det är väl planen. Det här känns ju nästan som en liten SM-tävling med det här fina startfältet va? Det är bra startfält, så det blir en bra värdemätare, men vi har inte så mycket resultatet i fokus, utan vi kommer prova lite olika inställningar och har ett testschema som vi ska följa, så det är målet med den här tävlingen. Ja. Vad har du för mål den här säsongen då? Vad är tankarna? Vad är... Ja, självklart att göra så bra som möjligt ifrån sig. Nu missade vi tyvärr premiären i Lima. Så vi har ju tappat en massa poäng där då. Men planen är väl att köra på och kunna göra så bra resultat som möjligt om resterande SM-tävlingen. 2023 är ju ganska långt, så att det är, och det är säkert någon annan som kommer missa någonstans, ska du se. Ja, man ska ju inte hoppas att andra missar, utan vi gör det vi ska, och sen så får vi se i slutändan hur långt det räcker. Ja, vi önskar dig lycka till idag. Tack så mycket.